När man ska cykla 30 mil runt Vättern så är det väldigt viktigt att man sitter bekvämt på cykeln. Annars kommer man att lida alla helvetets kval och man kommer bli väldigt trött. Och rätt teknik, det får man på en rätt inställd cykel. Den viktigaste justeringen man kan göra på sin cykel för att få en bekväm resa och för att få kraft ner i benen och för att inte bli, få ont eller bli skadad, det är att justera sadeln. Det är en centimeter som kan rädda de 30 milen, att ställa in sadeln lite ordentligt faktiskt. Och man ska inte vara rädd för att stanna cykeln, skruva med insiktsnyckeln, testa att höja lite grann eller att sänka lite. Ett säkert tecken på att man sitter för högt är att man studsar på sadeln vid lite högre kadens. Eller att man känner att benet blir helt rakt längst ner i tramptaget. Känner man att man sitter för lågt så kan det upplevas som att man får mjölksyra i benen väldigt enkelt. Eller att man sitter helt enkelt lite ihopkrupet och trångt och lite och där man inte får ut sin muskelstyrka helt enkelt. Så var inte rädd för att justera sadeln. Det är centimeter som kommer rädda era 30 mil. Handställningarna på cykeln är till för att kunna att man ska kunna växla, men framförallt att också styra cykeln på ett säkert sätt. Så att en position som jag ofta använder är positionen vid bromshandtagen. Det är en väldigt effektiv position där man kan styra cykeln på ett bra sätt. Man kan bromsa, men man kan också samtidigt växla i reglagen som sitter i bromshandtagen. Där kan man också på ett väldigt enkelt sätt gå ner till bocken om man ska köra lite snabbare eller lite hårdare eller om man har en kraftfull motvind då. För då sitter man i den mest aerodynamiska positionen, i den mest kraftfulla positionen, men också i den positionen som man kanske också blir tröttast i för man sitter mest hopgruppen. Sen har vi en position som är mer avslappnad när man sitter upp och håller händerna ovanpå styret. I alla de här tre positionerna så finns det en central del som är viktigast och det är att man har mjuka avslappnade armbågar. Att man inte spänner armbågarna, för spänner man armbågarna då spänner man axlarna och då spänner man ryggen och innan man vet ordet av så har man blivit väldigt, väldigt trött och spänd i hela kroppen. Kadens, eller trampfrekvens för de som kanske inte är riktigt så cykelinitierade, är en fråga som man väldigt mycket pratar om i cykelvärlden. Alltså, ska man trampa med trögare växlar eller med lättare växlar? Ofta brukar man prata om att någonstans 90 i trampfrekvens, 90 tramptag per ben, per minut, är en trampfrekvens att utgå ifrån. Men jag säger så här, experimentera med olika frekvenser, med olika kadenser. Experimentera med alla dina växlar. Under 30 mil så finns det onekligen en del kurvor att hantera. Och du vill göra det på ett bra sätt så att du inte kör omkull. Och för att hjälpa dig på vägen så finns det två regler att följa. Och det första är att du bromsar aldrig i själva kurvan, utan vill man få ner farten lite grann innan kurvan så bromsar man innan, men så rullar man sen igenom kurvan. Den andra regeln är att se till att åt det hållet som kurvan lutar, det benet ska också vara det benet som är riktat uppåt så att pedalen inte slår i marken. Så gör du de två sakerna rätt så kommer du cykla igenom alla kurvor på ett galant sätt. Att kunna ställa sig upp på cykeln är bra av många olika skäl. Inte bara av den anledningen att det finns backar som man kanske behöver forcera med lite mer kraft. Men man vill ju också avlasta sin stackars rumpa lite grann. Och ju längre in i loppet man kommer, desto mer kommer man att vilja stå. Det finns två regler som gäller när man ställer sig upp. Nummer ett är att man i regel alltid behöver peta in en extra växel. Alltså man behöver växla upp en gång så att det blir lite trögare. För att så fort man ställer sig upp så får man mera kraft i benen. Samtidigt som kadensen oftast vill bli lite lägre när man ställer sig upp. Och den andra regeln är att man låter cykeln jobba under kroppen. Det är inte cykeln som står still och kroppen som vaggar från sida till sida, utan kroppen står still och med hjälp av armar och ben så rör man cykeln under kroppen. Tre saker du behöver veta men aldrig har vågat fråga om. Nummer ett, raka benen, ja eller nej? Absolut, säger jag. Det är klart du ska göra det. Varför? Jo, det är för att det är proffsigt helt enkelt. Du ser inga duktiga cyklister som har håriga ben där ute. Så att raka benen, tjäna en timme på Vätternrundan redan där. Solbrännan syns lite mer, det är lite muskeldefinition. Ja, jag vet, det är fåfänga, men det är sånt som hör till cykel. Två, hur äter och dricker man på cykeln? Jo, man gör det med finess.
Man gör det med säkerhet och framförallt gör man det utan att ta blicken ifrån vägen. Man förbereder redan innan start genom att öppna förpackningarna och ha dem i cykelfickan. Man tar upp dem och äter, stoppar tillbaka pappret. Samma sak med cykelflaskorna, de ska passa flaskhållaren. Så att det inte skramlar, inte är svårt att plocka in och ut, och så ska det vara en kork så du kan öppna med munnen. Så att blicken på vägen, huvudet framåt, energi i kroppen och så är det bara att köra. 3. Hur kissar man egentligen på cykeln? Ja, som tjej gör du egentligen bara 2 alternativ. Antingen får du faktiskt stanna, ta av byxorna och kissa som vanligt. Eller så kan du faktiskt kissa på dig. Det kan ju även killar göra. Och det kan man ju då göra om det är en kall och regnig dag ute. Man är ändå smutsig och så fryser man lite. Det blir det varmaste man blir om dagen. Som kille har man ett extra litet trix. Man kan rulla upp cykelbyxan. Man kan trampa upp fart, rulla ut cykelbyxan, klicka ur foten. Och så kan man så att säga snirkla ut den på kanten och kissa lite i farten. Det är proffstipset för den här gången.